Men tjena jävel, vad är du här då? Jag har varit i skolan, pappa. Ja, du var i skolan då? Ja, du skulle få veta, du var i helvete! Oh, jag hatar skolan. Pappa! Pappa, kom! Pappa! Pappa! Jag har... Ungjävel, vad är det? Vad har hänt här då sen senast? Oj, jävla nya filmen! Den ska jag ha! För det första, nu tar du ut min bärs! Ge mig bilen! Och för andra... Nej, det var ingen för andra. Jo, det har du, pappa! Och så du fattar inte! Det är inte du som ska ha filmen! Det är jag! Åh, så vad fan! Kan du inte bara förstå någon gång? Ja, helvete, då får jag köpa en Tinder då. Måste ha BBL-en. Oj då, nej, Nick sa det, du får köpa själv. Jag orkar inte med det här längre. Nu har du ditt jävla kreditkort. Men vad fan är det här? Ditt kreditkort? Jag vill ha kontanter! Jag har ju inget annat, så det får väl funka då. Ja, det blir ju bra. Fan, det brukar inte funka i filmer. Oj, det funkar så här då. Hej då, pappa! Här ligger ju blåsockeraffären. Välkommen till blåsockeraffären. Vad vill du köpa? Jag kan visa lite här vad vi har för kända produkter just nu. Vi har två stycken Fanta Orange. Vi har en cola. Vi har en mer. Vi har en öl. Vi har en till med. Vi har en till kolaburk och två stycken Fanta med grapefruktsmak. Jävlar! Är det någonting av det du är intresserad av? Nej fan, jag ska ju ha film. Okej, då ska vi se. Vi har ett spel här. Vill du ha? Jag kan ju slänga bort. Okej. Nu har vi inte så mycket kvar för det är sålda exemplar lite. Okej. Vill du ha? Ronja, det är vår dotter Astrid Lindgren. Nej, det vill jag inte ha. Vill du ha Astrid Lindgren, Karlsson på taket? Nej, den vill jag inte heller ha. Vill du ha Astrid Lindgren, Pippi på rymmen? Nej, den vill jag inte heller ha. Vill du ha Astrid Lindgren, Rasmus på luffen? Nej, den vill jag inte heller ha. Vill du ha Astrid Lindgren, mitt Kalle Blomqvist? Nej, den vill jag inte heller ha. Nu tror jag att vi har en kvar. Vill du ha Emil Lönneberg med Astrid Lindgren? Nej, den vill jag inte ha. Åh, jävlar, den vill jag ha. Jävlar, jävlar, den ska jag nu ta. Okej, ja men den tar jag. Det blir asbra. Jag ska bara kontrollera att det här är kortet. Blås på det då. Det blir oss. Bra, då var det kontrollerat. Ha! En fortsatt bra dag. Hej då. Du ska inte ha en bra dag. Hej då. Ja, vi ska prata om. Jag vet väl att jag kan ta reda på hur mycket det kostar, va? Aha. Hej Snapchat! Vad fan håller du på med? Jag måste vlogga!
frågar på Snapchat, pappa! Åh, nu går vi! Jaha, okej! För helvete, pappa! Åh, hej Snapchat! Hej, vlogga händerna! Förlåt! Nej, men stäng av kameran! Nej! Du behöver inte vara med, pappa! Nu är vi på väg till affären! Och jag har pappa med mig! Hejdå! Hej, vloggaren! Nu är vi framme vid affären snart, då. Och nu ska vi se vad expediten säger eftersom att han lurar mig. Vi håller på att stänga här, men är det något sista ni vill? Ursäkta, men pappa vill prata och vill ha en begära. Jo, det ska du få veta. Vad fan har du gjort med mitt fucking kreditkort? Vadå kreditkort? Du lurar min son, din jävel! Kom nu, jävel, nu går vi. Nej, Snapchat, okej. Nej, nu går vi från affären. Alltså, pappa bråkade med expediten och slängde iväg en hel byrå. Det var ascoolt, jag lovar. Hej då! Fan! Alltså. Oh! Nu går vi, pappa. Ja, det har varit en stor dag idag. Ja, pappa, det var ett runt helvete. Ja, det kanske det var. Men nu måste du sova, gubben. Okej, så gott. Godnatt. Okej, Snapchat. Nu måste jag sova så jag säger... Hej då! Ja, tack så mycket för att ni har kollat på min första sketch. Hoppas ni tyckte det var roligt. Och jag måste först och främst tacka Love för att han var med och hjälpte mig med den här sketchen. Tack, och vi måste säga att vi har lagt ner mycket tid på det här. För vi gjorde den igår, men den försvann. Yes, så vi och sen gjorde vi om den lite. Så tack så mycket för att ni har kollat. Och jag får glömma, vi är inte sponsrade av någonting som stod där på hyllan förut. Inte sponsrat, men... Fanta, sponsra gärna oss. Då blir vi glada. Så yes, hoppas ni tyckte att det var kul att kolla på min första sketch. Kommentera om ni vill se flera sketcher. Och kommentera om ni vill se flera videos med Love. Så gilla och prenumerera. Så får ni ha det så jävla bra så länge.